screen. Nu är vi tillbaka och action, action, action. Nu ska vi på jakt här. Vi ska gå på tigerjakt. Men här är en till. Oh, det där är en alfa. Det är alfa, ja. Alfa ägg. Det bör vara det, högre level. Jag ska kolla. Men var det där verkligen alfa ägg? Det såg inte ut så. Den stora var alfa, den 25 till. Ja, den är här, den jag håller på att röra. Och sen tittligare tredje. Så det är I survive in 20, jag checkar upp 55 och 20, jag sparar för 55 och... Han brinner. Mm, och jag också. Du kan väl inte brinna. Jag hoppar av och kollar där, ja. Mm. Och det är till, vet du, nästa. Och så är det alfa på honom. Här fick jag lite ägg, eller ägg, vad säger jag? Jag vet inte varför jag är så stor. Mjölk. Ska vi se här. Jag har mjölk som helst nu. 25, 25, 25. Ice level 60 och ice level 100. Ska vi checka upp det och det. Där är det också ytterligare. Får vi högre än 25 på alfa viven så hade det varit bra. Ja, jag hittade ett jag, men det var bara 15. Ja. Jag hittade ett jag nu. Bara spånade nytt där eller vadå? Nej. Ja, level 15 det bara. Ja, jag hittade också bara 15. Det är bara leda vidare, vet du. Ska man ta upp det eller? Ja. Det ligger fler, gör det. Ja, men sluta putta med. Jag fick ett fertilized alpha wyvern egg i alla fall. 15. Ja, det kan du checka upp för att vi har 25 som högst. Jag har tre stycken på mig. 15, 15, 25, 25, 25. Är det ingen mening att ha kvar dem eller? Nej. Nej, men nej. Där pärade i höger. Ja, det tog inte skada att springa ner i det här vattnet i alla fall. Det är inte så säkert. Här var det något slags ägg också. Det här är Ice Wyvern Egg. Som hombrar. Det är bra att rensa undan det här. 145 Ice Wyvern och 20. Ja, 20 checkar vi upp. 145 är inte helt fel. Men synd att det inte var en alfa. Mm, jag behöver bara leta vidare, det kanske finns fler. Ja, jag hittar på det nu också, jag ska se vad det var. 45, 25, 25. Woho! Där är jag tillgörd tydligen ner. Det är ingen mening att kvar det som är 45, va? 45 vadå? Alfa eller? Nej, Lindorms ägg. Vanlig ice ägg så kan du checka upp det, för jag har 145 på det. Ja. Och 135 har jag också ett nu. Alltså med den här skulle man ju, alltså hade det inte varit, ja det är klart, man kanske kan göra gasmasker, då kan man gå in med den här kanske i Wyvern Trenchet och bara rensa skiten och nyplocka Wyvern ägg. Ja. Om jag har gasmask på. Ja precis, det hade ju varit jävligt bra för då. För det är ju därför du dör av de där... Poison. Ja, det är inte Poison Wyvern som är värst, det är de där jävla sepiga Bone Wyverns, de är ju dum i huvudet, de skjuter ju alla grejer på det. Ja, jo. Men kan du döda, du kan döda Bone med den här med. Ja, de har ju inte mycket mer, de har inget mer HP än en normal Wyvern så. Det är bara att de är stark som fan. De skjuter ju både Poison och Lightning tror jag, och Eld. De har ju, de är som en Dodo Wyvern. Ska vi se här. Jag tror vi har rensat undan här så att vi kan väl dra dit då, om du fixar en gasmask. Nu är du spring. Ja. Alltså det fanns inte så mycket djur kvar här efter att ni har... Den stora utrotningen. Ja, hur fan är det? Man dog direkt i stark, man bara dunkar på honom, ingenting.
Om ni kollar alla ställen och även upp på bergstopparna, knallarna här, så det inte finns någonting. Jag vet inte, man kan flyga upp här. Jag flyga upp och titta om det går. Världens ände. Nej, här fanns shit. Det ingenting, för här är det inte klart. Så att... här är det världens ände och det gör jag nu. Slänga ut en massa skit, för man väger för mycket redan. Hej, är det en alfa-delfin? Dolphin. Nu börjar du spåna tillbaks djur här. Men vi kanske ska dra härifrån så att vi kan komma spana högre levelar och så kan vi komma tillbaka hit sen. Vad är det som slår på mig? Hahaha! Du lever här. Du står här och kastar spjut på mig. Ja. Så jag då som spåna. Det första jag fick var ett spjut genom vingen på draken. Eller på wyvern. Det är tacken nu för man ska komma och vara snäll. Vad kan du? Du måste ha något farligt på axeln. Inte? De kan slåss på. De slåss från axeln på dig. Jag är på pteradonen, ja. Har du den på axeln? Nej, skoja. Han har blivit grillad kyckling på två sekunder. Fajten, kan jag ta dem. Det här. Okej. Okay. Den där spånar utan någon jävla... Spånar spåna typ 3-tonen. Ja, jag ser det. Ja, det var i alla fall 25 bara. Vanligt 85, vanligt 20. Du hade värre än 25 på alfa. 25 är det högsta vi har på alfa. Bara det här året. Ja. Fan, mina lurar typ fladdrar. Du vrålar med det. Det är han som vrålar själv, det är inte jag. Nej, var det där så här? Välkommen Johan. Mm. Brr. Ja. Brölvål. Mm. Ja, vi kan väl förvänta att han spånar om här och åka ut lite en gång till. Så att du är dit en, vad heter det, transmitt, en teleporter. Jag flyger efter kanten här och ser om jag kan se något önsketänkande, något mer här kring, men det intressantare kanske är nog under vattnet sen här. Någonting som jag aldrig någonsin har varit redo på eller någonting, det är de jävla jäktbläckfiskarna. Men gå över till vad heter det? Det kan vi ju uppfylla. Just på vulkanen. Vad tyst du vart. Ja, för jag var mitt uppe i en fight. Med en isvivin. Fan, tog ni vägen? Jag tillåter. Jag är vid basen. Ja. Kommer inte jag ihåg vad man behöver för att göra masken. På pärlen. Oh shit. Pärlor åt svin. Jag kan i alla fall säga en sak. Att mjölk behöver vi inte ens fundera på om vi vill breeda vivens. Oj. Fel. Tat. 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 Tat.
absorbent. Vad gör man där någonstans då? Den gör man en fabrikator. Det har jag i alla fall lärt mig. Det är sap, olja och black pearls. Sap, olja och black pearls. Mm. Har inte vi det? Vi har inte så mycket sap tror jag. Det är, vad heter det? Sap från från trän är det. Vi behöver sav. Save. Kaj. Men har vi inte massa ägg över nu eller? Till ja, så vi kanske kan ta och tämja en titanoboa. Prime titanoboa. Vi har massor med ägg över egentligen. Ja, det beror på vad för något ägg du syftar på då. Ju större, det går att tämja med vilka ägg som helst, men ju större ägg vi har ju... Okej, då tar jag Alpha... Vet du, Icewiven egentligen. 25 kändes inte så jävla högt. Nej. Undrar om jag skulle ha kläckt det här Rockdrake-ägg. Sen. Det här kändes ju onödigt att ha det här skåpet med en massa grejer i, jag vill inte ha någon ström i den. Blodsröd och vit och jam. Vem är det? Ja men Alpha Viven här. Och så tittar man lite fint så här, imprinter by Itachi. Ståfräs. Mm. Fläcka i nåt kanske. En lightning. Ja, den fire, den poison. Åh! Här heter jag en Zion. Winter of Zion. Mm. Den ska jag inte gå på. Hoppa på den. Nej, jag tänkte inte göra det för det där jag sett förut vad som kan hända. Vilka träd är det som man får sav nu ifrån? Alltså förutom att man har en sån här droppande från... Jag förmår att man kan... Du, kaktus... Kaktusar får inte man... Det är något av kaktusträna man får, vad heter det, sav ifrån. Ja, är det? De är små. Ja. Ska vi se här. Det var inte motorsåg man använde på dem. Jo, vi kan slå på dem då. Ja. Men är det någon dino som kan farma den? Det jag tänkte på. Det vet jag inte. Det är inte långt Red Forest därifrån, så det är väl bara att göra en platå och sätta ut en sån där. Ja. Nu ska vi se här. Åh, en megapithecus. Joshua tror jag det. Och där kan du inte fråga, det är inte några djur, men plattform, plattforms, formes smittig har vi där också, Wooden 3 plattform, där har vi Wooden 3, large plattform, har du ju lärt det här med förut, så okej. Metal Cliff kan vi också lära oss. Det kan vara bra. Alltså gör så. Det vore bra om någon kunde... Här är en Dodo Rex i alla fall. Rex E. Ja, bara för level på honom. Ska kolla.
15. Den vill vi inte ha, vi vill ha högnöbben. Jag vet att det finns en 135. Men jag fixar den där plattformen, ja. Ska se här, gas. Vi skulle haft en teleporter också för det. Jag kan ju göra en. Då sätter jag ut en teleporter för den. Kolla om du hittar karkinos någonstans. Hittar du dem så dödar de. Och tar deras polymer. Eller mantis. Ja. Är den här geten, den här geten du vill ha? Storm på G. Är det, tror jag. Kanske. 5 gör den här geten åt dig. Clean. Shinehorn. Nu har du en Shinehorn geten. När den 5. Det kan du väl. Ja. Dräckliff. Där. Men du, ja, kanske kan göra en i trä då. Cementing paste. Har vi det? Nej, vi behöver 359 cementing paste. Men vi har 361. Ja. Men vi behöver ytterligare utöver det. Det var nämligen så läget var. För jag kunde inte, det stod att det fattades, pullet. Men då gör jag en i trä nu, för det är billigare, annars kostar det ännu mer som ending based. Ja. Vi har ju lite brist på det där. Har vi faktiskt. Hur ofta regnar det här va? Tycker inte det regnar ofta alls, men de där är ju fulla i alla fall. Ja, men vi behöver ha vatten till de här då. Ja, den här är full. Den här är inte full. De är inte något... den här är irritated, men inte de här två. Jag vet. Jag vet. I know. Då får du ju ta fingrarna och arsch då. Ficklarna här då. Som de säger. Jag gör allting sen. Jag fattar cementing paste för att göra någonting. Har du gjort den där nu eller? Oj. Nu fattas det 720 helt plötsligt. Någon tog ju cementing paste. Nej, den står här. Hur många mycket skulle du ha? Någon är på. Ja, men varför gick det inte att pulla skiten då? Är det för att du kollar där inne, eller? Jag vet inte. Nu står det 716. Ja, jag gör så här, va? Nu ska jag så här, pulla nu. Nu gick det att pulla. Vad var fel? Jag tog in det manuellt till den här bänken. Det gick tydligen inte att dra därifrån han höll på att göra, kanske. Jag vet. Ja. Så. Och sen ska vi se nu. Jaha.
Jag kanske måste göra smittiga. Ja. Brrrrup. Här har vi en smittig. Så vi tar en struktur plusen. Den. Och då gör jag 4 stycken. Åh, oh, skönt att kissa. Vad har du? Vad fan är det här då? Har jag heatstock? Har du heatstock? Jag har varmt åt mig. Ja, då är det en massa grejer på kläder på dig. Man ska inte ha kläder på mig. I'm gonna be naked man, sa han. Så, nu ska vi se Red Forest next. Tantara! Och vi hade, nu är jag Villebro här, vart hade vi Red Forest? Den riktiga, inte den röda, utan den. Det är Mattias som hittade till Red Forest. Vart på kartan finns Red Forest? Där, eller här har vi ju, där nere är det ju. Dumbass. Jaha, det var här nere du tog ner mig för att farma och hade med och sådär. Ja, just det. Ja. Men ska jag ta typ närmaste träd då? Typ ish. Här finns det 3 stycken träd. Det är bara ta ett träd som... Red Forest. Sap Tree. Så. Och sen ska vi ta. Plupp. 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 Och plupp. Så får vi göra fräsarna sen. Och klart för lajban. Men. Nu kommer vi till den frågan, skulle vi ha dragit och kanske kolla efter en till Scourge Wyvern? Ja. Ja. Och en åt Andreas också. Vi är ju godissugen när du snaskar på sådär. Snaskrotta. Hårdbröd blir inte så jävla jättegott kanske. Det lät ju som godis. Jag gillar hårdbröd, jag vet. Hardcore norrlänning. Wow. Här flyger de i hejvilt. Mountain Wyvern. Så, nu har jag gjort en Wyvern. Teleport till Viven-fällan också. Som är första. Det hördes ingen gång. Skrap. Men det är så jävla äckligt just det här knäckebröd.
Jag vet inte. Så äter du ändå. Ja, men jag måste ha någonting hårt att tugga på. Vad står det på den här? Faluknäcke? Nej, oa. Änta bara ta för en timme dillo. Har du något hårt att knapra på? Det finns ingen sån i det här hemmet, vet du. Den behövs inte min här potenta mannen. Nu är det på gång. Oh la la. Ser jag bättre. Jag tror att vi hade sett någonstans förut, ja. Eller är det bara jag där? Det är bara du där. Bara vara. Gör man en ramp ner från den där triceptaps portalen där, då kan man ju faktiskt ta och teleportera dit och samla, vad heter det, ram och fram och så. Jag hör dig, Vajven. Kom, jag kommer. Lugn. Och så. Eller hur? Mm. Ja. Jag gillar hockeypulver, ja. Men du har en ANA. Var du nu är. Vart är ni? Jag är i basen. Vart är den där andra då? Han är ute och gör några grejer. Jag ska slänga ut en teleport. Tänkte jag. Till. Vi kan... Vid det nästa fall. Det är lätt att se skillnad på våra vibes i alla fall. Mm. Men. Nu kommer inte jag ihåg vart vi hade den där fällan på kartan. Så. Ja, jag är med den fällan. Jaha. Va? Du är där? Vid vinterfällan? Nej, utan jag är men där uppe på första Wyvernfällan. Ja, men jag letar efter andra Wyvernfällan. Än det som vi hade på vinterdelen där. Ja, så att jag sätter ut en fälla. Vill du ha koordinaterna? 25-25. Ja, just det. Det var ju så enkelt. 25-25. Det är den där jävla snoppen som går i tarmen som går rakt ut i. Snopp. Ja, där ja. Det är massa ställen ute i vatten. Det är en typ stor ö där som inte har varit till. Det ligger typ på 10-80 där. Det är utav att jag har varit. Det är en jättestor vinterö där då. 25-25? Jo, men det var ju där vi var igår faktiskt. Mattias sa det till när vi var där att det var 25-25. Så. Aha, men jag hade... Typ ish 25-25. Ja. Där ute i vattenkanten. I alla fall. Måste det vara... Där då. Är vänta, 25-25, det är där, det är andra sidan ju. Det är långt. Men här var det ju en kvetsal. Oh, ja. Kvetsal 55. Mm. Jag hittar någon annan isö här som jag inte varit till förut. Ja. Ja, om den är klar så är det inte, ja. Jag var då jävligt vitt i alla fall. Men här var det ju, här har ju inte hänt något. Här får du ju ingenting istället. Har du ställt upp det? Ja, tack. Här var det en haj istället. Tar man sig dit då. Kan jag ta det på den högre gamma 2 då, så ser man kartan bättre. Ja, här skulle vi ha byggt någonting ner där. Vart då någonstans? Där du gjorde sätten. Ja, men typ en ramp ner.
Ja, för det där nere i det där vattnet finns hur mycket pärlor som helst. Ja, men det är där vi samlar med mammuten en massa biotoxin och så. Nej, det är inte här. Nej. Vet jag inte. Jag tyckte du var där. Det är Red Force i alla fall. Ja, det är Red Force. Det är så rätt. Men det är längre upp. Nästa, under den där ön. Okej. Då får vi ju en till sån där tricep-tap och så göra en teleporter där då. Vi har fått en sån. Hur mycket, vad heter det, behöver du för att göra... Ja, jag vill gärna uppgradera den om jag ska använda den. Ja, men hur mycket behöver du för att göra en? Det var det jag frågade. Två tror jag. Ah. Så om du har typ 100, då kan du göra uppgraderingar på några. Det är så. Du får ju konstant åka dit och kolla och ha oss. Det var inget speciellt med de här öarna. Det var bara massa isblock. Kanske blir någonting mer på uppdateringar och sådana saker. Jag kan ju rekommendera att folk kan spela på den här kartan, för den är jävligt fin och den är stabil också. Kanske inte så stabil med Extinction Core, men köra normalt. Jag tycker den är stabil nu. Jo, men alltså, du vet ju hur Vivent Trenchen ser ut. Och det tror jag på grund av Extinction Core. Den är den där. Ja, jag tycker om snödelen faktiskt. När vi ska köra primitiv, då tycker jag vi kan köra, då gör vi nog ett läger upp i snö. Bara pumpar upp tålighet så det räcker. Ja, där är den. Och då är fällan där, ja. Vad är jag attackerad av då? Jaha, där var en vintersajon där. Viven Trap 2, löper jag till den där då. Så. Nu kommer Tribesmen. De gjorde noll i skada på mig. Vill jag hjälpa dem? Nej. Jag älskar min armor. Din armor? Ja, min armor. På min Viven. Jaha. Det förklarar allting. Titta vad jag hittar. Nej. En Carcino. Carcino? Inte en Carcino. Wow! En Carcino. Jag vill bara äta upp dig lite grann, gör det nog. Vad heter det nu då? Jag hittar massa ägg. Jag har hittat bo, gjorde jag. Fertilized Viven Egg. Det är Lightning. Här är. Men de är 45, de checkar väl. Wow.
de här Lightning Vimes som tror jag spanar här original då. Kanske det. Air fight! Okej, okay, jag hittat ett kluster med trajkar som står ihop i en hög. Cluster bombs. Döda dem då. Ja, det är jag väl på med. Den där vill vi ha va? En Alpha Ankylosaurus 145. Jag vet inte om jag hjälpa till med den. Yes. Så jag tar och stänger av inspelningen här, så startar jag om den när vi är vid Alpha Ankyn då. Hej så länge! Hej då!